Det är ju fredag och jag tänkte att vi ska börja med att summera den här veckan genom att konstatera vem som har stått för den här veckans mansplaining. Asså. En vild gissning. Det finns många alternativ där på sig. Ja, Donald Trump. Donald Trump, när han då gav sig ut på Twitter för att ge lite tips på hur man skulle gå tillväga i sitt släckningsarbete av Notre Dame-katedralen. Perhaps flying water tankers could be used to put it out. Must act quickly. Skönt, men det här får man ju ändå, det får ändå klassa som en typisk mansplaining, eller vad säger ni? Det får man. Och han fick väl svar där också från räddningstjänsten? Han eller? Fick svar från Räddningsverket som gick ut på engelska. Det gör man ju inte i vanliga fall, så man förstod att det här var ju en direkt replik till Donald Trump. Och där konstaterar man ju att om man skulle använda sig av plan då, som han syftade på, så skulle ju kanske det leda till att hela byggnaden kollapsade, för det handlar ju om en medeltida byggnad. Skönt med ett svar på talen då, det gillar man. Ja, men visst är det så.